Jaha, då är vi inne på dag två av ställa allt till rätta som gör att vi hade lite problem att starta bilen. Ett av problemen var ju att oljetrycksmätaren fungerade inte. Vi mätte upp kabeln från mätaren ner till givan. Den var hel, men vi fick ingen kontakt med givan den vägen. Thomas drog en ny kabel som vi la på utsidan och drog upp den till mätaren. Och då funkar det. Att idag då ska jag dra om den där kabeln så att den följer härvan. Den kommer ju ligga utanför. Jag har ju bemödat mig om att alla kablar i härvan ska ligga i slang eller i strumpa. Men den här kommer ju att få ligga ute med små buntband då, och så att den håller sig på rätt plats. Och så in i bilen och fästa upp den. Och så skruva ihop instrumentpanelen som jag har fått plocka loss nu då. Det ska vi göra nu. Det är kul att skruva. Det är därför man håller på. Det här är då den vita kabeln Thomas gjorde ordning. Han tog till den. Bra. Den kommer där nerifrån. Och där nere så ser man en kabelsko. Och det är den kabeln som satt där nere. Och som inte vill funka fast han går hela vägen. Och har kontakt rätt igenom. Så funkar det i alla fall inte. Så att, då ska vi dra runt den här vita. Den ska följa det här upp. Över här, ner, hit, in här, fram, dit. Efter det här. Och in där borta i ett hål. Och sen tillbaks upp till mitten av instrumentbrädan. Jag tror kabeln räcker. Så vi får köra igång med det. Jaha, då är det dag två som börjar närma sig slut. Jag har grejat lite grann. Jag har fått dit den där kabeln, dragit den runt halva bilen och in. Och förhoppningsvis fungerar det där nu. Sen har jag gjort lite andra små grejer. Här har vi en. Den här panelen här, det är till bränslepumpen som man kan stänga av om man inte behöver den. Den här knappen är till en panel som ska sitta här som styr lustgastemperaturen, värman till lustgasflaskan. Den har vi satt dit, allting funkar. Och sen har jag börjat med Biltemas folierade skumplastisolering. Som ska sitta över. Jag har ju lagt på den sidan tidigare, men det ska göras om lite grann där och sen ska det dras runt växelspaken. Och då kommer ju kåpan då att täcka skarven där. Den kommer ju gå en bit utanför, så att den ska ligga ungefär lika nära där som den gör. Där borta. Vad vi pysslar med idag. Jag skulle fortsätta med den sväng imorgon. Jag skulle väl ha svetsat de där rören. Men vi har slut på gas till tiggen. Så man får väl ge sig iväg och fixa lite. Det var väl allt för idag. Fortsätter imorgon. Och det var ju tydligen lite populärt med att uppstarten av motorn, den filmen är väl den som har gått bäst på väldigt länge. Och det kommer ju då givetvis en uppstart och inkörning av CAM 2.0 framöver här. Då vi ska fixa till det där med flexplattan och startmotorn så att det fungerar. Grejerna är ju nya, inte flexplattan är inte ny, men jag har en till, men den är lite sliten. Och den som sitter i nu är balanserad ihop med veven. Så att det är i och för sig väldigt lite den skilde. Det var ett par gram bara. Så att det kanske går att byta. Jag ska kolla med motorjobbskompisen för att se vad han säger. Då har vi så bra så länge idag och så fortsätter vi imorgon. Ja, då var det nästa dag. I väntan på att lyften ska bli ledig så jag kan komma åt och fixa startmotorn. Roar jag med mig lite annat istället. Så att idag har jag pysslat med det här.
Jag har lagt på Biltemas självhäftande isolering. Att det inte ligger något där beror på att där ska det svetsas lite sen för att ställa dit en konsol på dörrsträvan som ska gå härifrån och upp hit till bågen som ska sitta där. Det får bli en senare gång. Utan just nu tänkte jag fortsätta med det här. Och skälet till att jag har lagt på en liten remmer här ligger där borta. En sprillans ny matta till Gremlin. Det blir både ljudisolering och matta i den här bilen. Det är ju trots allt en gatbil och man lär ju kunna höra trudeluttarna på stereon när man kopplar upp den. En gatbil ska väl ha en stereo, tycker jag. Ja, ny dag, nya tag. Jag har börjat lägga in matta i bilen. Det blir lite bökigt här i och med att jag har lagt förstärkningar mellan främre och bakre rambalkar som ligger en bit omför golvet. Det där blir ju inte bra, men jag ska ändå i med stolarna uppe på så att det är ingen fara. Det försvinner. Men jag kan väl sitta och gnaga i samvetet kanske att man har fuskat där, men det får vi leva med, tycker jag. Då har vi kommit en liten bit. Det här blir kanske inte så skitvackert. De där rörerna och det där ställer ju till det lite grann. Det är skitenkelt att trycka i den här mattan om jag inte haft dem där. Och de där. Och de där. Det blir lite som det blir. Men jag har aldrig påstått att jag kan det här. Så att jag gör bara så gott det går. Idag, nu är det kvällar. Och imorgon får vi se hur det blir då jag har en privat angelägenhet som ska utföras. Så att vi får se när om jag får någon tid imorgon. Det visar sig. Ja, det blev lite gjort idag ändå. Jag hann med det efter mina privata angelägenheter, eller privata. Jag och min sambo och mina syskon var iväg på min näst äldsta brors begravning. Han avled för ett tag sedan och jag kände att man kanske inte skulle åka till garaget den dagen, men ja, det är inte mycket vi kan göra åt det. Han är saknad, men livet går vidare. Idag har jag gjort lite grann i alla fall då, så att mattan är väl i princip klar. Den ligger inte så jättesnyggt, men den ska antagligen rivas ur framöver ändå. Växelspaken med hembyggd kåpa är gjord. Och givetvis, när jag skar ur så skar jag lite för långt ut här. Så det har varit en liten tejp just för tillfället. Jag ska fixa den lösningen med en liten bit och lite lim och grejer. Sen har vi satt hit en dörrsida. En gammal. Jag funderar på om jag ska göra några nya, men vi får se. Jag tänkte om man skulle gjuta upp några kolfiberplattor och göra något sånt där räsefränt. Jag har ju aluminium där bak och där uppe. Så att de panelerna var ju bortom all räddning, de original som satt i bilen. Så att, ja, det var allt den här dagen. Nu är det dags att åka hem. Jag har ätit en korv med bröd på hela dagen. Kanske dags att äta ett par till. Vem vet. Har det gått så länge så hörs vi.